Välkomna den smartaste killen i rummet, Henrik Kniberg. Hej! Det är mycket jag-snack här, tycker jag. Jag tänkte prata lite grann om hur man kan använda den här riktigt bra verktygslådan här, Agile Lean, i ett annat sammanhang, nämligen så här hemma. Vi har fyra små barn, och det är 1-8, och det kan bli kaos. Och vi upptäckte att det finns en hel del av de här grejerna som vi kör hos våra kunder som faktiskt också funkar hemma. Lite nördigt, men vi kör. Ja, vi kan börja med den här. Det här är min fokustavla. Jag jobbar hemifrån några dagar i veckan. Och en del skulle kanske kalla det här en personal kanban, om man vill vara lite buzzword compliant. Har vi helt enkelt, alla lösa puckar som jag vill fixa, oavsett om det är jobb eller privat. Köp ni rak apparat, ring tillbaka till kund X. Men mycket av det man gör är ju projekt. Till exempel om vi summar in lite grann. Här har Agile Sverige projekt, ett sånt här kort. Och på kortet sitter som har fått ett appar, det jag ska göra för projektet. Skriva en förort till bok, lira på ett bröllopsdokument. Det är väldigt blandat. Stora som små, men det är väldigt praktiskt med sån här att hålla ihop sina projekt. Och framförallt försöka minska antalet samtidigt pågående projekt. Här borta till vänster, ska vi se, där uppe, har jag upptäckt att det är ett väldigt bra sätt att förbättra sig själv och lära sig nya vanor är att liksom välja ut det och sen fokusera på det, tills det blir en vana. I det här fallet till exempel att jag försöker lära mig att inte börja dagen med att öppna inboxen och sen vara inboxslag nästan dagen. Utan förklart det viktigaste först och sen öppna inboxen. Små sådana här vanor. Och en liten tavla bara för att påminna mig själv varje dag om vilken vana är det jag försöker möta inboxen egentligen. Vi använder det här även i familjen, till exempel det här kylskåpet i samband med att vi ska dra upp någon fest eller något och det är en massa saker man ska fixa. Så det här är det som måste bli klart och det här är det som bör bli klart och det här är bonusgrejer. Efterhand som det blir klart så hoppar det över till högra kylskåpsdörren. Ibland är det lite mer komplext. Det här var när vi skulle få julinnovation, hela sektorn skulle komma på besök så då fick vi göra lite mer avancerat plan med kolla till och med dagar här. Vad ska hända när? Men väldigt, väldigt smidigt att underlätta planeringen hemma. Men det intressanta var för några år sedan upptäckte vi att det här funkar ju för barn också. Det här var en grillfest. Där stod barbecue pork. Alla gästerna hjälpte till. Man parade ihop sig med någon man inte känner så bra så fixar man någonting. Dukar bordet på någon. Men då upptäckte jag att barnen började hacka det här. Treåringar kom fram och så började de sätta upp glassar. De upptäckte att det som kom upp på tavlan händer. Jätteintressant. Så att du börjar använda det här systematiskt, så att nu när det är kalas hemma, då får barnen ställa sig i ett kylskåp och så får de helt enkelt visa upp vad är ett bra kalas, ballonger och tårta och grejer. Och sen så får de fixa det själv också. Och så min jobb som vuxen är inte längre att göra jobbet, utan det är mer att vara stöd. Ja, var finns ballongerna? Bygga skattkartan för skattjätten och så vidare. Men det intressanta var att jag började se ett väldigt bra beteende då. Till exempel att när barnen själva ser att oj då, det är bara en timme kvar, vi kommer inte att fixa allt det här. Vad ska bort? Tårtan eller ballongerna? Sånt där vill man ju uppfunta. Det här var min äldsta son David, 8. Jag upptäckte någon gång när han låg väldigt långt efter med läxan att det var extremt svårt för honom att fokusera. Att det är motiverande med så många sidor man behövde göra. Så han tappade fokusera till det. Det här hjälpte enormt. Vi gjorde en sån här burn-up chart. Här är alla sidorna som ska göras. Det här var klockan här. Och det här är alltså 5 minuters intervall. Det är stora visan på klockan. Han var fokuserad. Och så fick jag sätta kryss då, vad är klockan nu och vilken sida är jag på? Och det var väldigt värdefullt för att vi visste båda två att kom man upp dit, då är han klar. Men om man åker dit, då är det en läggningsdags. Så målet är att få den här krysset att krossa den, att passera den linjen innan den passerar den linjen. För då hinner man leka också. Och då upptäckte han själv att jösses vad ofokuserad jag var. Han märkte att liksom tusan också, jag kommer ingen vart, det kommer inte bli någon lek. Så fick jag panik och blev jättefokuserad. Det är ett perfekt sätt för barnen att motivera sig själva. Man gör en liten visualisering som en sån här. Men det är också intressant att se hur sånt här verktyg är så pass intuitivt att man kan, även med en 8-åring, när man är yngre, kan man använda sådana verktyg för läxläsning och annat kul. Så han brukar fråga mig ibland, pappa kan inte vi hitta en sån här grej igen? Varför det? Jag har massa läxor måste göra, jag vill bli klar fort. För drygt en månad sedan kom vi hem från en galen grej som vi gjorde. Vi gjorde runt hela familjen. Vi var borta i 6 månader. I 7 länder var vi. Helt galet. Och mycket förberedelse för att göra en sån sak. Det var mycket vi var tvungna att planera. Så att då har vi väldigt stor nytta av en slags projekttavla. Vad är det som måste bli klart för att det ens ska bli en resa? Vaccin och sådana viktiga grejer.
Och så har vi sådana här bör göra. Typ, det är bra om vi kan hyra ut huset. Men det är inte ett måste. Ja. Och sen bonusgrejer, rensa källaren och sånt som man aldrig kommer att och så här gick vi in på Google Images och letade fram massa inspirerande bilder. Inte bara för att ge oss idéer på vad man kan resa någonstans. Här uppe ser vi hur tiden går och där har vi datumet. Så liksom, det var skönt att kunna se hur mycket tid man har kvar. Och där ser vi en plan för vilka länder vi vill vara i när så man kan börja experimentera med det. Men det här var väldigt skönt för att kunna ha ett ständigt fokus på att förbereda för resan. Och vi gjorde en spike. Man kan göra spikes även för resor. Vi åkte till London. Bara 4 dagar. Men det var jättevärdefullt för att testa av liksom, hur stora väskor ska vi ha. Och kan treåringen dra sin egen väska eller kommer det in och bucka? Och massa sådana frågor. Så förutom att det var trevligt att göra resa så var det ett extremt bra experiment. Vi hade aldrig gjort res med 4 barn förut. Så vi kom hem med massa nya insikter. Vi kunde dels klicka av några grejer. Dubbeldäckare, check. Men det kom på att vi måste ha en ny barnvagn. Den här klarar inte ens en incheckning. Så att, sen var det iväg 1 oktober och det blev enormt kul. Det funkade mycket bättre än vad vi någonsin hade trott. Vi trodde det skulle vara svårare och krångligare. Och bilderna blev faktiskt inte alls olika den här visionen först som vi hade. Och jag tror att en framgångsfaktor var just att det är tavlan, men sen också Spike har gjort ett experiment för att leda ut vad det innebär att resa. Men sen kom vi hem. Och just vilka rörde det. Helt otroligt. Allt skulle fram. Barnen saknade sina kläder som en leksak. Det var ett kaos. Så jag tänkte, varför blev det så här? Varför var det inte så under resan? Jo, det var ganska lätt. Limit whip. Det får bara plats om vi fick resa. Så vi måste liksom tillämpa det här även hemma. Så att vi fick begränsa det. Barnen får bara ha så mycket kläder som får plats i den här lådan. Den ska inte ens vara full. Och för då kan de ta hand om sina kläder själv. Då är det mänskligt att klara av det. Så att upp med allt. Vi rensar allt. Upp med allt på sängen. Sen fick jag i alla fall Elsa-dottern fick hon ta en sak i taget. Jag gav henne en grej så frågade jag in eller ut. In, okej. Okay. Var ska hon bo? Så fick hon välja exakt var hon ska bo. Eller så ut och åkte in i en låda som sen vi ger bort eller sorterar undan. Så att vi gick igenom allting. Det gick snabbare än vad vi trodde. Det gick på en eftermiddag. Och sen var det ordning. Och ända sedan dess är det möjligt för att hantera och ta hand om sina kläder. Så att det var en lärdom från resan. Att har man inte för mycket grejer så är det ganska lätt att ta hand om. Det kan låta uppenbart men för många av oss har inte för mycket skräp hemma. Men det var inte bara där det var kaos. Jag tänkte, fan det känns som att vi står i köket hela tiden och bara diskar och fixar och grejer. Det kändes inte så när vi reste. Vi bodde i olika lägenheter och hus och sådär. Så vad beror det på? Varför kan det vara mer jobb hemma än när vi reste? Vi kom fram till att under resan hade vi ingen diskmaskin någonsin. Och vi hade väl ganska få bestick och sånt. Ganska få tallrikar. Limit whip igen. Så jag började räkna lite på det, nerd som man är. Men det kanske så mycket grejer per måltid och så har man kanske 3 måltider per dag. Och så är vi liksom 6 personer i familjen. Och så har man lite gemensam disk. Det blir liksom 160 grejer plus per dag. Som ska in ur diskmaskinen och så har man jäkla massa tid. Tänkte, kan man inte begränsa den på något vis? Så bort med allt det där. Så in med ett nytt system. Så här. Det är det vi har här, ett kit var, ett set var. Limit whip, 8 grejer var, det är allt. Så återanvänder vi det. Och när man är klar oavsett, okej, 1-åringen skit. Men de andra får helt enkelt lov att definition är done. Man är inte klar med måltiden för man har lagt bak sina grejer på sin plats. Och så står det där och torkar. Och det här kändes lite så här pinsamt att förestå. Det känns lite nördigt, men vi kan pröva det. Och det har varit enorm skillnad. Det känner mig så korkat att vi inte gjort det förut. Och varför fungerar det så bra? Om man jämför förut, funkar det så här. Mugg, här, till exempel. Om vi ska följa en mugg. Så kommer man ut här, 7 på morgonen så käkar vi frukost. Och sen efter frukost så står det kvar där för att vi har bråttom till skolan. Och sen ska vi käka lunch. Och vi måste titta på den här muggen, vi lägger den där så länge. Och sen från kvällen, om vi är duktiga så kommer vi ihåg att stoppa in det i diskmaskinen. Tillsammans med alla andra 160 grejer. Och sen på morgonen så tömmer vi inte den för vi har fullt upp med skolgrejer. Så det här tömmer vi först när nästa laska in. Typiskt. Så i bästa fall så är det kanske 2 dygn som det tar för den här muggen att ta sig igenom. Och så har vi 160 grejer för att ta 2 dygn och ta sig igenom köket. Det är klart att det blir totalt absolut kaos hela tiden. Så att det var en liten intressant ironi att det var diskmaskinen som ställde till för oss. Och den här skåpen. Så vi har slutat använda dem. Skåpen använder vi inte, diskmaskinen använder vi inte. Utan allt står där fram och tillbaks på en halvtimme eller en timme. Inga problem. Det är helt otroligt hur mycket tid vi lägger, vad mycket mindre tid vi lägger i köket. Och mycket härligare och trevligare det är för nästa. Sen faller det ur ibland när vi har gäster och sånt, men det är okej.
Så det var lite exempel på hur man kan använda agil teknik för att göra sitt liv enklare och trevligare än hemligt. Tack! Thank you.